matchen mellan Borlänge Hockey här mot Mariestad, den lite speciella matchen med Cancerfonden, Marcus Nygren, så vinner ni med 5-4 och ja, du blir utsett till matchens lirare med två baljor. Stort grattis till dagens seger. Tack så jättemycket. Ja, en riktig publikmatch fick vi beskåda där ute idag. 5-4, riktigt målkalas från båda sidor. Ja, det var lite halsigt straffsvarsspel från båda sidorna. Så det var mycket friytor i slottet framförallt. Och då ja, genererade mycket mål framåt och bakåt. Ja, i slottet. Det var väl lite grann där du fick göra båda målen. Ja, du kan ju berätta om målen först. Ja, första så var det ett väldigt bra uppspel från ja, hela vår kedja tycker jag. Jag hassade på pucken, det Pers som nästan är fri. Tyvärr missar han då, så lirar han tillbaka till Hassel bakom mål. Så kommer jag bara i slottet och får en fin passning för Hassel. Ja. Det är ett läge mitt i slottet och de tar bort mig. Ja. Det är bara prickskytt in nästan. Ja, det andra målet, då får du visa prov på lite tenniskonst också. Ja, jag vet inte vad som hände. Hassel skickar bara in framför mål och får klubban pucken och den styrs upp i nättak nästan. Ja, Mariestad som motståndare, de börjar bra. Ni kommer tillbaka, det svänger lite fram och tillbaka och sen så vinner ni. Vad är det som gör att ni tar Mariestad till slut? Ja, det handlar, vi får allt alltså. Vi har ett väldigt bra anfallsspel. Vi får in puckarna och ja, en jobb mål och vi skapar framåt och ja, gör vi mycket mål så vinner man oftast matcher liksom. Så det är väl det vi gör som är bra. Hur var det att spela den här matchen med tanke på det som var med ja, de här försäljningen av de här rosa tröjorna som går till Cancerfonden? Det är klart, det är lite extra peppande sådär. Mycket folk och ja, man vill göra bra ifrån sig och det är väldigt kul att vinna matchen liksom. Så tycker det kul att fansen i alla fall får se oss vinna i matchen och allting. Ja, vad händer nu efter matchen? Det blir lite extra. Ja, vi ska väl till O'Larrys och dela ut tröjorna till de som har köpt tröjorna. Ja. Och pengarna går till Cancerfonden och så. Det är en bra arrangemang av bowling och fixa lite sånt här, man. Stort grattis till dagens seger. Tack så jättemycket.